etiska linjen på Midgårdsskolan. Själv tycker han att det är svårt att beskriva sig själv och sin musik, men säger att han försöker skriva musik som känns äkta och som har ett bra budskap. Inspirationen den hittar han i naturen och utifrån egna upplevelser och känslor. Förutom låtskrivandet har han precis börjat spela i ett band som heter I Am David Jones. Och när han inte håller på med musik så är det skateboarden som tar upp mesta tiden. Okej, vi är klara för att få höra bidrag nummer ett. Låten heter Water Falling. Så jag vill att ni ger en stor applåd för Emil Sandström.
Och han har god hjälp av Malin Eriksson. Emil. Jag vill bara höra till att hur är det att kliva upp på en sån här scen med sånt här ljud och sån här stor publik? Alltså, det är en upplevelse. Det är helt galet vilket fint evenemang man har fått ihop. Ja. Helt galet vilken bra låt du har fått ihop. Tackar. Men jag måste fråga Malin här som vi inte ens presenterade innan. Det är ju lite... Ja, Gerard. Kan du förstå att jag jobbar med henne ibland på riktigt, på dagarna? Men Malin, hur kom det sig att du fick vara med och sjunga på den här låten? Vi skulle sjunga till examen på nian och då sjöng jag med honom den här låten. Men hur känner ni varandra? Ni... Vi har varit bästa vänner sedan hela livet. Ja, vi försöker bara fixa lite så här smaskiga historier till helt extra. Det vet man ju på riktigt med festivalen. Det ska ju vara chocker och grejer. Så ja. Får vi se. Tack så mycket! En stor applåd tack. För... Tack!